Har du börjat? Ja, jag har börjat. Tjena, vi tänkte spela lite. Vi är mitt inne i matchen nästan. Okej. Så kör live eller video? Va? Ja. Det är launch här framme. Jag har launch. Vi sparar launchen. Du behöver shield, Abbe. Ja. Jag har en big, men jag vet inte. Jag kommer dra in i framsidan. Nej, du borde ta en, Abbe. Abbe, ta big. Men det känns som att jag kommer, nästa kista kommer jag hitta min. Okej. Jag tar med den när vi möts. När var det? Vad hände? Åh, vi har cirkeln. Det är så jättesugigt. Vi skulle ha stannat. Men vi måste ändå... Vi drar lite mer in i zonen. Eller, när vi går till Tio. Eller Tio är lite utanför nu. Vi går lite kanten. Jag kommer pusha lite här runt här. Ja, men då går vi lite dit. Vi drar hit, vi drar dit. Vi drar dit. Tio. Eller vänta, ja. Inte dit. Jo, vi... Ja, lite runt omkring då. Då kommer fan komma för oss. Du vet, jag har turbo. Jävlar. Ska man kolla så. Yo, YouTube. A.k.a. Chemster. Det finns äpplen här. Fan vad gott. Gimme det, gimme det, gimme det, gimme det. Harpungarn kan man använda. Det var ju en syv. Ta inte byggen, Pabbe. Eller om du inte där på byggs. Vänta, jag hittade en sån här grön unbox. Nej, det fanns ingen. Pabbe, ta byggen. Kyl eller så. Det är någon som har fått full mat, full trä. Det är jag. Eller till. Jag har 400. Ja, 500. Coolt! Har någon rocket launcher eller sniper för jag kan droppa ammo. Åh, det är personer! Han är där! Han har RPG tror jag. Jag ser honom. Jag kan skjuta på honom om jag vill. Han har på honom där. Åh nej, de har sett mig! De har sett mig! Hjälp mig! Oh Jesus! Okej, nu blir det lite intens. Nej, alla grisskultingar! Det räcker. Oh, jag kom i min. Du kommer inte gå dit till mig. What the fuck? Ja, jag launchar iväg. Oh my gosh. Han är nu mot mig. Här är en skål. Måste hjälpa honom. Eller såg det ut som i alla fall. Det är inte här. Knockat den. Jag går underifrån. Lägg en lite mindre. De launchar iväg. Är ni med mig? Jag måste kika crosscut. Maj, det är för mig. Ja, var det? Döden där borta. VIP! Jag laser sönder och kommer inte. Ska se om man kan göra det igen. Nej, det är inte. Hjälp mig! Nu
Jakome? Jag är fullt upp här, men vad gör du? Det är inte bra, Daniel. Så jag kan få det är folk som sniper alltså. Är den och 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 den det är inte cool va? Ja, de är bakom oss. De är vid ditt gamla gömställe. De är där. Åh, de är bakom oss, bakom oss. Åh, Fabbe. Ja, ja. Ja, det är en hel trio. Nej, det är tre, det är tre. Ja, tre är för samma. Så ser de inte mig? What the f- Taggad jag, what the fuck? Hur ser de inte mig? Okej. Det kommer fan 100 stycken från stormen nu. Jag behöver hjälp. Ja, 10 då är vi 3 pers. Ja, då kommer jag hämta 3 pers. En taggad, 30. Jag känner mig så rätt. Sju chips. Jävlar! Jesus, my 90s ranking boy. Oh, den killar. Jag behöver lite... Har du lite rocket ammo innan du går ner? Ja, jag har det. Gå bara. Theo, de har... Rocket. Åh, hjälp! De är ovanför oss. Eller jag behöver inte. Snyggt. Ja. Jag måste dra nu så de kommer. Det skadar 2. Ja, det är så nice. 4. Skjut ner den här killen. Ja, så 4. Han är 14 vit. Han är 14. Hoppas den där utanför. Han är jättelåg den där killen som drar. Döda, du måste få göra det. Åh, oh, det är så fint. Åh oh, nej, jag kommer dö av stormen. Jag kommer få kills hela tiden, så nu kommer jag inte behöva göra någonting. Fan, det blev nice. Bara lite trög i början. När ska jag få mitt andra kill då? 10:e kill. Snarare. 11:e kill. Jag har 11 kills. Jag har en... Oj, det är personen här! Gud vad jobbigt. Det är bra. Skojar du? Åh shit. Hjälp mig, jag har jättelåg. Jag behöver verkligen bästa killen. Jag då. Mm, det blev GG. Fy fan, jag hoppades att vinna den där matchen 10. Det är inne. Alltså bakom dig. Ofta du inte har något, ta med kids. GG alltså. Hila bara, jalla! Hila! Skojar, du skulle ha hunnit hilat nu! Ja, nu går han ner. Skulle ha hilat nu. Jag måste äta. Men det var en bra match. Jag fick 200 points i den matchen. Jag kommer snart.
Okej, jag då kan vi köra något. Nej, fel skin. Rätt skin. Tio. Om du inte pratar så lätt. Aha, kom. Ska vi kicka honom så kör vi lite duo. Eller något. Tack, där. Vad sa du? Hej då. Ses nästa gång. Lämna gärna om 10 minuter. Subscribe, okej. Okay. Tre!